4221 eller 4217 i matte 2c. Siri åker först 1,0 km med hastigheten 2,0 meter per sekund och springer sedan 1,0 km med hastigheten 4 meter per sekund. Vilken medelhastighet har hon haft? Det finns två olika faser i hennes jogging och springer då. Mm. Hur ska man tänka? Man ska tänka, vi pratar om medelhastigheten så vi måste ha, vårt svar måste vara meter, äh, meter per sekund. Det är den som vi ska. Eh, så, vi måste ha först sträckan för att räkna meter per sekund som är man se sträckan och sen till. Och sträckan vet vi redan. Sträckan är lika med 1000 meter och därmed 1000 meter är lika med 2000 meter per sekund. 2000 äh, meter bara. Ja, Och sedan, eh, tid. Det är den som vi skulle räkna tid, därför att äh, hastigheten är hastigheten är tid strecken sträckan dividerar med tiden. Strecken dividerar med tiden. Tid vet vi inte än, men vi kan se. Eh, om jag om jag ska använda samma då, då och läser ut tiden här med den här. Så den första tiden kallar jag för Om jag multiplicerar båda led med t med t. Sen dividerar jag den här. Ett så har jag tv, eller lika med strecken och jag dividerar båda led med v. Så har jag Tiden är lika med strejkande det är där med hastighet. Och så är det första tiden så har jag, kallar jag 10, 1, är 1000 meter. Det Dvd med hastigheten som är 2,0 meter per sekund. Så vad får vi? Så har vi 500 sekunder.

Den här är 250. Ni får räkna den om ni vill. Yeah. Och nu, ska vi titta nu då. Medelhastigheten är den första, är hela. Så har vi 2000 meter dividerat med 750 sekunder. Så om vi dividerar den så har vi 2000 Dividerat med 750 så får vi 2,66 cirka 2,67 meter per sekund. Är en bok har skrivit 2,7 meter per sekund. Och ja. men det är jätteviktigt att man måste Medelhastigheten som de ifrågasätter är som de, äh, no, de som kräver. Så du måste ha strecken dividerat med tiden. Det är jätteviktigt. Ni har två olika faser då. En, jogging och sen andra, hundspringer. Så den här är den första med den där tiden. Den andra med den där tiden. Tillsammans, alltså strecken tillsammans dividerat med tiden.